Och välkomna till Lövs kloster. Jag är här med Kalle. Och jag heter Hans. Och idag är en högtidsdag, för idag är det... Det är pack- och leveransdag. Just det. Och vad är det bästa med leveransdag? Träffa kunder. Träffa kunder. Definitivt träffa kunder. Vi står här med våra tre... vi har egentligen... Fem lådstorlekar, va? Fem lådstorlekar har vi. Men vi står med tre av dem här. Vi har en färslåda. Mm. Och vi har en liten privapåbox. Men sen så har vi de här tre som vi står vid nu. Och det är lilla, och det är mellan, och det är stora. Och därför har vi ju gjort en 5-kilos låda, en 10-kilos och en 15-kilos låda. För att det ska passa kunden också. Om man är ett litet hushåll eller om man är lite fler. Mm. Så, och sen alla lådorna innehåller färs. Alla lådor innehåller färs, ja. Fantastisk färs. Precis. Men sen så skiljer sig lite åt. Och det är på vår, i webbshoppen så kan man ju hitta vad var en innehåller också. Ja, exakt. Om man vill välja det som passar en bäst. Mm. Och färsen kan man ju säga att allt kött, ska man säga, att det kommer ju vakuumförpackat. Och färsen kommer i tråg. Ja. Och en fråga vi får är hur stor fetthalt vi har på den. På färsen. Ja, och 10-12%. Precis. Jag brukar säga att den kanske är lite fetare än det man hittar i butiken. Och det anser jag är bra. Det smakar mer när man steker den. Mm. Så det blir jättegott. Liksom att ryggbiffen alltid är med kappa. Det är också bra. Ja. Tycker vi. Ja. Jag är hungrig. Ja, du är hungrig. Ja, men vi ska ju kanske laga till någonting också. Medan vi... Medan vi packar lådor. Ja. Vi har ju packat tre, så vi har några till att packa idag. Och, ska vi göra stek? Ja, det är väl en bra idé. Då kan du stå i ugnen och mumma sig medan vi fortsätter packa. Vad brukar du göra stek på, Carl? Jag brukar göra stek på innanlår eller fransyska. Brukar jag göra på det. Men ska vi ta en bit av varje då och testa? Jag tycker det. Som blir bäst. Jag tar fransyskan. Och här ett innanlår. Och nu tog vi dem ur mellanlådan. Är det någon stackare som ska få den lådan sen? Eller? Jag har förberett den som ett bra program. Så har vi lagt ner extra. Ja, nu har vi fått undan köttlådorna. Och ska vi få in det här i ugnen innan vi packar vidare. Precis. Så vi gör lite pressgurka. Vi kör stek på två olika detaljer, lite presspotatis och brunsås. Mm. Då har vi förbrynt köttet och kör in termometern och kör in det i ugnen. Köttet är klart. Vi har tagit ut ur ugnen. Vi lät fransyskan komma upp lite mer temperatur än innan låret. Det har varit mycket spekulation här i backstage kring hur varm ugnen skulle vara och hur temperaturen. Vi har lite olika åsikter, men vi tror vi är nöjda här, och vi hade fransyskan uppemot 56 ur ugnen, och sen har de nu stigit lite i folien. Vi har låtit dem vila i folie efter att vi har haft dem ute från ugnen. Det filmade vi inte. Nej. Och innan låret tog vi ut på 55. Och det har också stigit lite, tror jag. Men det är nu det avgörande kommer. Ja. Och då försöker vi skära det på tvärs med fibrerna. Alltså, köttets fibrer går på det hållet. Vi försöker skära på tvärs. Ett innanlår är ofta rätt så mört i sig själv. Men det kan vara ganska bra att göra på det sättet för mörheten. Och det här skulle jag säga är precis så som jag vill ha det. Jag tycker det ser klockrent ut. Rosa. Och, väldigt spänd på fransyskan. Någon av våra kockvänner som tittar tycker säkert att man kan skära snyggare och bättre, och det kan jag meddela. Men det är inte det som vi är. Nej. Kockar, utan vi är glada köttälskare. Jag skär lite i fransyskan också, och se samma princip där.
Och den är ju mycket riktigt lite mer genomstekt. Men fortfarande ganska lagom tycker jag. Den, men nu tog du den tunnaste biten först där längst ute. Så, det var ju, så då blev den lite mer genomstekt. Men den ser fin ut tycker jag. Ja. Så. Söndagsstek på en onsdag. Det är trevligt. Det är inte dumt. Ja, du har fixat i ordning lite andra grejer också under tiden här. Lite gurka, lite potatis, lite sås. Kan vi inte göra en tallrik med tillbehören också? Absolut. Sen undrar man ju, vi är ju lite partiska eftersom vi har stått och lagat det. Vi kanske ska låta någon annan smaka också. Vi har ju vår matglada kollega Emil. Ja, definitivt. Som skulle, vi skulle kunna bjuda honom på en tallrik. Mm. Så vi sticker ut och hittar honom först. Mm. För han är ute på fältet. Han är ute på fältet, han ringdeltar idag. Ja. Fransyska innanlår som stek och en gräddsås. Pressgurka, pressad potatis och lite morötter. Mm. Nu letar vi upp Emil. Ja, ja. Ut mot bilen! Mot bilen! Vi hörs. Hej! Det blev ju jättebra!